välkomna till Hike här uppe i Norrland idag. Vi kallar det Same Hike. Det är så roligt. Här sitter jag och snuffar lite på min ödevän där nere. Jag har tagit några harrar på förmiddagen. Om jag tänker på det, kan ju vara någon som ser vad jag håller på att snuffa. Då kan det vara bra om man tittar i skogen. Man kan hitta något skogsaktigt. Och här har jag till exempel hittat en reklamskylt. Thank you.